Nu tar vi barnflickan. Det här var ett jävla liv om det Jag läste lite förstrött om det i tidningarna. Jag <gör> tänkte, nu har hon gjort bort sig igen, som vanligt. Eh, men sen fick jag studera lite närmare här. Eh, eh, och det är ju så att eh, Monica och hennes man. Eh, hennes man? Förlåt, inte Monica, utan Katrin och hennes man. Mm. Flyttade, till, flyttade där. ni skulle vara i USA ett tag. Och det är som när Amerikabåten kom förr i någon svensk kom hem, då hade någon anlänt från Amerika. De ska inte flytta, de ska bo ett tag i USA. Mm, tre månader. Tre månader och heter att man ska flytta till USA. Mm. Så där är det i medievärlden. Yep. det blir så jävla märkvärdigt med mm. USA. Det är lika märkvärdigt som när amerikabåten kom till Göteborg. Det var inte bara bananer, det kunde vara någon Greta Garbo eller något som gick i land också. Mm. Då stod det om det i tidningarna. Så är det fortfarande, när några ska vara på semester tre månader. I alla fall, mm. eh, Katrin och hennes man flyttar till... Pojkvän. Eh, eh, pojkvän, ja förlåt. Ja, men han är väl man? Sambo. Ah. Sambo, vad det nu är ska bo eh, tre månader i USA, de har med sig en barnflicka, för det är så jobbigt att ta hand om barnet. Yep. Mm. Och Då visar det sig att den här barnflickan, hon får hjälp med att ordna, eh, med hjälp med visum till USA för att kunna följa med. Mm. Och Du hjälper henne med visumet, yep. hon heter Monica den här barnflickan, hon är från Polen. Yep. Sen så avviker hon när hon kommer till USA och sticker till släktingar i Chicago. Ja. Och vi håller oss till det sakliga här Absolut. nu. Absolut. I den här rättegången börjar vi med sakframställning. Hon avviker till släktingar, hon sviker dig alltså och du... Nej, jag var ju helt med på att hon skulle åka och hälsa på sin släkting. Ja, men hon kommer inte tillbaks. Precis. Ja, men hon sviker dig. Alltså yep. hon avviker så att säga under ett besök hos släktingarna. Mm, slämmar. Hon kommer inte tillbaks. det var kanske inte så kul att jobba åt dig. Och skälet till att det kanske inte var så kul, det kommer att framgå mellan raderna på några saker jag ska citera. För efter den här händelsen, så skrev Katrin eh, i, i sin blogg, som har många, många läsare. Så satte du ut en, en bild av henne, så, såg ut som en sån här vilda västerngrej, grej, där det står wanted, dead or alive. Yeah. Och en bild på den här unga stackars tjejen, mm. Som kom från Polen, från landsbygden. Mm. Och nu ska jag citera ett par valda stycken ur det du skrev i blogginlägget. <laughs> det känns som jag sitter i rättegång. Ja, det gör du. Det gör du. Det gör du. Det gör du Hon är en enkel bondjänta från landsbygden i Polen. Mm, jag borde skrivit bondfitta, men okej. Okay. Ja, jag var lite skön där. Mm. Snäll. Du, du, du att jag, du blir, för, jag blir förbannad när du, när du tar upp det här ämnet, vet du det? Jag ska mig du, du, du Folk som kan polska bönder sa till det hela tiden att man måste vara hård och proffsig mot de Polska bönder, det är en lägre stående ras, lo, luktar det här. Du var så snäll mot henne, hon hade fått, och nu citerar jag, hon fick allt som hon pekade på glass, chips, godis, kakor, pizza. Säger en jävla LCHF-guru. Skulle du ta livet av henne? Jag skriver det här inlägget för att folk ska få veta vilket svin den här människan är. Jag litar på henne, och hon svek mig. Jag hoppas att hennes chef på Kina-krogen tar tillbaka henne och att hon resten av sitt liv kommer att servera Jackie Nico för 1500 kronor i månaden. Hör jag att hon kommer till Sverige för jobb så kommer jag sätta stopp för det. Jag har gjort det förr och jag gör det med lätthet igen. Coolt, jag, har va? jag har mycket information om den här tjejen som gör henne till en opolitlig och ond människa. Det är som att jag är en sån här maffiaboss, hör det. du det? Du, här är en jävla obehaglig text. Mm, kan man tycka. Säg nu, om du står för det här fortfarande. Var det här är skrivet i tillfällig affekt? Nej, absolut inte. Det var skrivet lång tid efter. Att... Utan det här var medvetet. Ja. Här. Du vill verkligen sabba livet för den här tjejen. Ja, alltså... Som är... Hur gammal är hon? 20 år? Ja, 20 år. Ja, alltså, idag om, eh, jag skulle aldrig anstränga mig för att göra någonting. Alltså hon, jag lägger ingen energi på att aktivt engagera mig i henne eller hennes liv på något sätt. Men om hon kommer till Sverige för att få jobb så kommer du sätta stopp Nej. för det? Hur, är ni, hur det nu ska gå till. Du har gjort det förr och jag gör det med lätthet mm. igen. Det här är ju så här, du har varit förbannad och så har fått lite hybris och tror att du har makt och inflytande som du inte har. Ja, jag visste. Ja, ja. Hur gör du då? Du ska Nej, stoppa någon kan... från att få jobb i Sverige, vad gör du då? Nej, men alltså det jag gör, det är ju att i och med att Stockholm är extremt litet och eh, om hon skulle komma till Sverige och börja jobba som barnflicka i en familj då kan ju jag bara informera. Mm. Jag, har ju en, alltså jag har ju mycket saker som jag kan säga om henne som gör att den familjen inte skulle vilja ha henne som barnflicka. På det sättet, kan, alltså, vad fan, referenser har väl alla människor, de är inte alltid positiva. Nej, Du kan ju dåliga referenser, ja. säger du nu okay. lite diplomatiskt. Mm. Du angav henne till polisen i USA. Mm. Eh, till INS, vad är det? Det är någon invandrarmyndighet. Eh, mm. Och Homeland, menar du Homeland Security? Det är antiterroristmyndigheten. Mm. Eh, Nej, det var eh, INS som sa att det är Homeland Security som har hand ja. om de här. Typen. Homeland Security är antiterroristmyndigheten. stiftades efter de här händelserna eh, med twillingtonen. Det var deras, eh, det låg på deras bord. Det var de mm. jag blev, eh, okay. alltså det var de jag skulle ha. Då. Förmodligen får hon ta sig till Polen med båt, för hur ska hon ha råd köpa en flygbiljett hem. Vad fan kan du inte säga att det här var jävla dumt skrivet? Tycker inte det? Du, men herrejävlar. Du skulle säga, be om ursäkt, för att den här tjejen var taskig, ja, hon hade ett avtal med er, hon bröt mot det avtalet, när hon inte dök upp och du hade hjälpt henne på en massa sätt. Ja, det var taskigt av henne, men det här är ju en, det här är ju en reaktion, för du, i förhållande till henne är du en människa med makt och inflytande, och då menar jag inte att du kan ringa myndigheter som du tror själv och stoppa det eller utan du har, med bloggen och alltihop, du skriver ju till och med att du vill att hennes släktingar i Polen ska veta det här och så, det är klart det är skrivet i affekt. Ja, men alltså det är ju min person. Det här, så här är jag som människa. Det är ju inget påhitt och det är inget... Alltså det är ingenting som jag har suttit och skapat för att framställa mig själv som en idiot. Eller för att du ska sitta här och tycka att jag är det du nu tycker. Det här är mina åsikter. Ja, det vet jag. Jag tycker det är skittaskigt det Det är taskigt, men jag har väl aldrig utgett mig för att vara en snäll människa. Det är helt oproportionerligt i, i, i förhållande till det nej, avtalsbrott som det hon Nej, det är faktiskt inte det. För att hon... Det hon gjorde, alltså den situationen som hon satte mig i. Du fick ta hand om ditt eget barn. Ja, för jag förlorade väldigt mycket. Jag kunde inte gå på möten, jag kunde inte jobba, jag kunde inte göra allt som jag, jag och Bingo hade planerat att vi skulle göra i USA, raserade. För att jag är inte en människa som, som lämnar bort mitt barn till en främmande människa. Nu löste det sig mycket, mycket bättre än vad jag kunde drömma om i och med att det visade sig att hela Los Angeles kryllar av jätte, jättegulliga svenska 20-åriga tjejer som pluggar som vill bli på Som skåd skådespelare. Ja, eller jobbar med fashion mm. eller vad det nu är. Men mm. det finns väldigt många av dem och jag fick in uh, ungefär 150 mail från de här unga tjejerna som sa att de gärna kommer och hjälper mig och passar in och sådär. Så, där. så att det löste sig mycket bättre men jag förlorade väldigt mycket på grund av att hon eh, försvann, både pengar och... Eh... Men, men håller du inte med? Det här är skrivet som att du är någon övermänniska i förhållande till henne. Hon är en enkel polsk bondjänta som egentligen skulle ha varit hård, hårt behandlad. Det är ju det det står. Där. Ja, alltså, jag tycker inte... Det var många människor som reagerade på och tyckte att, eh, den här text, att jag i den här texten säger att jag är värd mer än henne. Det tycker jag inte. Det är precis det det står. Nej, i. det är inte vad det står. Nej, det... du skriver inte på det sättet. Men jag tycker, det är inte Men det, det är framgår det med mycket önskvärd tydlighet. Att jag tycker att jag är värd med. Den som henne. säger att hon, någon annan är bara en enkel bondjänta från landsbygden i Polen. Att du kan bedöma om någon är enklare än du, det förutsätter att du anser... Jag har inte att du skrivit du anser... att hon är enklare än mig, jag har skrivit att hon är en, en, en enkel... bondjenta. Uh. Att du kan bedöma att någon är enkel Men bondjänta. Men det är väl inte så svårt att bedöma? Det kan ju vem som, alltså, hon är en människa som har levt på en månadslön för uh. 1500 kronor. Kronor i månaden och inte haft råd att köpa någonting. Det är väl en, och, och hon, när hon kom hit så hade hon aldrig flygit, hon hade aldrig suttit på en båt, hon hade aldrig sett en räka i hela sitt liv. Det är väl en enkel människa? Och hon är jo, en bonde, och en same. När du säger det, när du säger det, så förutsätter det att du kan göra den bedömningen så att säga. Det förutsätter att du, du, Utifrån det du säger så är du inte en enkel människa. Du har flugit, du har hög lön. Mm. Du är inte från landsbygden och så. Fattar det vad är jag fattar inte vad jag menar. Som att du säga att har ett perspektiv en kung, här. Alltså, en kung är en kung. En, uh, Jennifer Aniston är en Hollywoodstjärna. Uh, det kan man mm. väl bedöma. Det är väl ingen, liksom, det är ju sakligt. Ja, men det, det, alltså, det är det, lite det, hårt och det är taskigt. Dig, du sätter får... dig på en häst som är betydligt ja, men jag högre. Är hennes, jag var hennes än arbetsgivare. Ja, och som var beredd att ge henne allt de pekar på, nämligen glass, chips, godis, kakor, ja, pizza. Men det där har ju, alltså, det var ju kanske fel formulerat, det var inte så att jag Bra, text... nu backar du på en grej. Men jag har, jag har skrivit ett nytt, alltså en ny text om det där. Och jag har skrattat jättegott åt att folk på nätet har skrivit att wow, Katrins, i Katrins lönevillkor ingår det chips och glass, fantastiskt. Det var, liksom inte... var det där skon klämde? Bara, alltså nu förstår jag. Ur LCOF perspektiv klämde, klämde skon bara för det var glass, chips, godis, ja, Men och från pizza. Min, från mitt håll var det ju det. Ja. Jag, alltså, för mig var det ju som ett skämt. Precis som den bilden jag la ut på henne. Alltså det var ju ett skämt. Jag var ju helt chockad när jag fick såhär 20 polisanmälningar på mig. För kan att du hålla med om att det var dåligt omdöme? Att jag har det. Att du hade i det här fallet? Men absolut inte, det var ett skämt. Alltså, vilken levande människa kan tro att jag på allvar skulle vilja skada en annan människa? Vem som helst som läser den här texten kan tro det. Att jag vill skada en ja. annan människa? Ja, ja. det, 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 det man inte, det kan man räkna ut med ärslet och en bit krita. Eh, vi, innan vi släpper det här med barnflickan och innan vi släpper loss eh, de eventuella ringare som vill delta i det, här, i det här goda samtalet så måste jag fråga, för barnflickan jag tycker det var en helvetes taskig text jag sagt. Eh, eh, Katrin säger att hon står för det fortfarande, hon hängde ut sin barnflicka som lämnade henne när hon skulle bo i USA tre månader. Eh, barnflickan eh, var, som det heter i blogginlägget, en enkel bondjänta från Gud, då, jag har katt, du har hakat upp. Alltså vänta, för jag fråga så här om typ, eh, jag kommer inte på något bra exempel, men det finns ju väldigt många människor som skulle kunna säga om mig till exempel, ja ah, hon är en Enkelbrud från eh, Sverige. Jag tycker det är en tönt som skulle säga det om dig. Därför det är en tönt som tror att den själv är något finare än en enkel tönt. Nej, ja, det tycker jag inte jag. Det beror helt liksom på man, ligger man ja. Det ligger inbyggt i sättet att resonera. I alla fall, den här tjejen hon, hon tjänade 1500 spänn i månaden när hon jobbade i Polen. Vad fick hon hos dig i månaden? Väldigt mycket mer. Väldigt mycket mer. Ja, alltså, hur skulle du reagera om din chef satt och pratade om dina lönevillkor? Nej men det här är ingen, ni har inget, det finns inget anställningsförhållande längre så vitt jag förstår. Nej men det finns väl ingen anledning för mig att sitta och berätta vad en annan människa jo, har för månadslön. Jo, det kan visst finnas en anledning, nämligen att du skäms över det belopp ja, som det var. Absolut inte. Absolut och det, inte. det är ett mycket gott skäl förmodligen för dig eh, att icke säga något. Definitivt inte. Fick hon 1600 kronor i månaden? Jag kommer inte säga hur mycket hon fick. Hon var eh... väldigt nöjd. Det var hon som satte mm. lönevillkoret och mm. jag accepterade det. Ja. Hur gjorde du när, när hon nu ska deklarera eller någonting? Anmälde du det här? Betalar du in sociala avgifter och sånt också? Alltså jag vet inte vad hon, jag kan inte drömma om att hon anmälde någonting. Men i och med att Polen är med i EU så finns det inga konstigheter med hur man, jag tror absolut inte att hon har... Du betalar inte in några sociala avgifter, hon var inte anställd alltså, på traditionellt sätt. Nej. Utan hon var svart anställd. Nej, absolut inte. Alltså man behöver inte betala ut via sitt företag för att, alltså, när det kommer en, en, en städerska till mig så betalar inte jag henne på faktura. Hade hon F-skattsedel? Absolut inte. Då hade hon alltså inget företag? Då jo, är men anställd alltså, jag som kan ju betala henne lön och ta upp det i min privatdeklaration. Ja, kan du göra, men du måste betala in sociala avgifter också då. Jag vet inte. Men det gör inte man Inte en skatteexpert. Ju, nej, men det gör inte jag i Men, det gör men jag, det gör du gör, det jag gör i mitt antingen företag. i Sverige eller i Polen eller möjligen i USA. Social Security. Men hon var ju där på visum, så jag gissar att det skulle bli i Sverige. Det blir i Sverige. Eller för min del ja. blir det i Sverige, för hennes del blir det i Polen. Ja, eftersom du inte verkar veta hur det där går till så utgår jag från att du inte gjorde det på korrekt Jag vet precis hur det går till och jag har en revisor som sköter allt det där åt okay. mig. Så På detaljnivå okay. vet jag precis som du inte hur det går till. Nej. Jag låter också en sig skötta ja, det där, om man anställer någon. Det är säkrast så. Jag tycker du eventuellt hur många månadslöner blev det? Det blev inte så många till Monica. Ja, det, hon bodde hos oss i... Alltså hon var i Sverige här länge först då? Och... Ja, gud, hon bodde ju hos oss ett halvår innan vi flyttade till USA. Okej, okay, okej. Okay. Så att hon har levt med oss... Eh jättelänge. Det var ju därför det blev en så stor besvikelse då, också naturligtvis. Jag förstår, men då är det så, jag bara tror du ska möjligen tala med din räkne eh, att det beror ju på hur stort lönebelopp det var. Om det var väldigt lite så kanske du inte behöver betala sociala avgift, men om det var som du säger väldigt mycket mer än den polska lönen, då kan det finnas skäl att eventuellt komma in med kompletterande uppgifter till Skattemyndigheten. Mm -hmm. Nu har vi sagt det, mm.